Prix d'Amérique, helgen är över för den här gången och Björn Goop har firat fina framgångar här nere på Vincennes. Hur skulle du summera helgen som har varit? Det var nästan max. Det var ju nära det absoluta max, men det var ändå en väldigt bra helg sett utifrån chanserna och på förhand och sådär. Så jag är väldigt nöjd med alla placeringarna. Jag tycker alla hästarna har gått jättebra och man tjänar bra med pengar och alla verkar nöjda, så det är bra. I lördags blev det seger med Jerry Redens Sara Mil. Vad säger du om det loppet? Ja, men hon gick jättebra. Hon var väl förberedd för det loppet och hon gick undan på bra sätt. Hon var duktig. Pyramidsöndagen inledde de med att vinna med snackhästen FaceTime Bourbon. Vad har du att säga om honom? Det är ju en jättefin häst med enorm kapacitet ju. Och han löpte upp till vad förväntningarna var. Han har ju väldigt höga förväntningar på sig, men han löpte upp till dem och gick ju jättebra och avslutade på ett bra sätt. Så att det var imponerande. Hur pass bra är den hästen? Den är jättebra. Den är jättebra. Man får tänka på att han precis nu samtidigt jobbar som avelshingst och tog sig på sperma varannan dag som han ska träna också som de andra avelshingstarna också. Så att han är bara 4 år. Så att han har ett tufft schema just nu, men han gör det jättebra. I fjol vann du Prix d'Amérique och i år blev det en tredje plats med Real Express. Vad tänkte du kring loppet som var här igår söndag? Ja, men han gick ju fantastiskt bra Redley. Han var ju oerhört duktig och följer med flaggan i topp precis på mållinjen ju. Det är alltid såklart lite surt när det är så nära liksom. Det är alltid man funderar, kunde jag gjort något annorlunda? Kunde jag vänt på den på något annat sätt? Men jag liksom hade ett svårt komplicerat lopp att köra liksom, mot 3 bra hästar som var runt omkring mig. Och jag tyckte att vi liksom nästan lyckades ju. Jag tycker att vi gjorde ett bra lopp och att det var så bra nästan som det kunde bli. En tredje plats i Prix d'Amérique, är något man firar eller vad gjorde du igår kväll? Ja, men jag var rätt trött faktiskt. Man blir trött. Det gör det. Det är en lång dag. Man är liksom igång redan sen strax efter 10 och börjar liksom förbereda inför dagen och sen så är man inte klar förrän kanske har vi 7, tror jag att jag var 7:30 och sådär var klar här. Så det blir en lång dag och det är mycket, mycket runt omkring och sådär. Så att jag var väldigt psykiskt trött var jag faktiskt. Det är en jobbig dag. Det är samma i Elitloppsdagen också. Det är en tuff dag. Det tar mycket, liksom, kanske tävlar. Det tar inte så mycket, men det är väldigt mycket med folk runt omkring och mycket att stå i hela tiden. Så att jag kände att det var mat och sen så var det bara att sova. Du åker hem från Frankrike ikväll här. Vad händer resten av veckan? Nu är det Valla. Tisdag, onsdag och sen är jag lugn. Jag är avstängd torsdag, fredag. Så då blir det bara att vara hemma och träna. Och sen så lördag är vi sjutton på. Kanon. Tack Björn. Tack.